Har du tänkt på att barnets bästa betyder att barn och vuxna tillsammans skapar en miljö där barnet kan ha roligt, kan koncentrera sig och göra sitt bästa utan att tränare eller föräldrar pressar den för hårt? Det kan också handla om varierande träningar där lärandet kan stå i centrum. Vågar du säga till din tränare eller förälder om någon pressar dig för hårt?